Hoppa i hela du bara om du måste tvätta av det. Ja, men det är lite kallt. Du törs ju inte hoppa i, det är ju det. Fegis. Det törs jag väl. Det törs du inte. Du är riktig jävla fegis. Jag skulle kunna simma till Norge om det är så. Du kan simma till Norge? Ja. Ja, men gör det då. Ja, skynda då. Det är bråttom. Ja. Hopp i. Ja. Hopp i! Ja! Hopp i! I! Ja! Och sim! Ja! Du kan inte simma till Norge, fattar du väl? Jo, då! Johan! Du kan inte simma till... Fan! Johan! Hej! Hej! Du kan inte simma till Norge! Det ska gå inte! Bryt! Kom upp här nu! Du försöker kunna simma till Norge! Det kan jag väl bara slussa i Säffle? Ja, jag fattar väl att du törs, men det kan ju vara farligt! Och simma så långt också. Det finns ju rovdjur i sjön. Det gör det väl inte. Det gör det väl. Gäddan är väl ett rovdjur. Stora gäddor som så fort de ser det här röret så käkar de upp dina lemmar och allt du har. Kom nu, det är skitfarligt. Jag har dig! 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 Jag har dig!